Ja, då var jag tillbaka på det här jobbet och funderade nu på när jag satt och redigerade lite videos att man kanske skulle ha snacket i början istället. Eller både och, vi får se. Men nu ska vi fortsätta fylla igen här. Jag har ju en skvätt kvar utav 030 och beställer mer. Jag får se när jag får leveransen utav det. Men nu kan jag i alla fall gå fram längre och fylla i mer med makadam och bygga mig vidare bortåt så slipper jag handskotta allting. Så här ska jag ju också lägga plattor och det blir ju hela vägen bort till stolen där någonstans. Så jag vet inte om jag just nu vill fylla upp hela vägen här, för här kommer jag ändå ta ner i anslutning. Kanske fyller på lite mer här, slipper jag stå så lutad mot, eller i alla fall här uppe, så att jag kan åka. Ja, men vi ska bygga på mer. Här, nu glömde jag ta med det. Jag skulle ha haft med mitt stolpspett så att jag kan packa i här runt elkabeln. Men det kan vara öppet så länge. Det är jätteskönt att ha fått igen det värsta här. Ska ansluta. Ja, nej, men det finns ju. Vi börjar på.
prova och se om jag kan frilägga fiberkabeln en bit bort och sen lägga den lite djupare. Kanske lite mera rakt på också. För kunden tyckte också att det var lite dumt att den låg så här djupt. För tar man och hoppar på en spade om man gräver eller så stor risk att man hugger av den. Ska se hur det går. Det har varit ju sådär då. Ja, det var ju ganska lättgrävt. Eller väldigt lättgrävt. Grejen blir nu att vi kommer att lägga... Klart vi pratade om att ha plattor eventuellt hela vägen fram till den ventilen. Och då vill jag ha åtminstone 30 cm nerifrån det med 0,30. Så den behöver ändå sänkas här liksom. Så då gör vi det hela vägen. Och den ska gå... Ja, den verkar ju kila iväg där och sen ska den gå under några plattor här. Jag måste sänka den hela vägen. Sen hoppas jag att de har fått ner en 30 cm här ute. Man tycker ju att det inte är så svårt. Framförallt inte när det bara kör ner spadar liksom. Ja, det blir nog bra att leda ut den här och sen bort.
Jag får ner dräneringen här på skapligt djup. Jag tycker att det är helt okej. Jag har en klack här någonstans. Nu har jag tappat bort det. Men det här kan jag inte ge mig. Så där. Precis. Här kommer jag, om jag inte kommer ner på sidan så kommer jag behöva skära lite i den. Jag vet inte om jag hade någon mer här. Den där. Jag får mig att det var någon mer. Ja, den kommer väl fram. Men jag har nu så jag behöver... Ja, jag behöver inte ner så mycket i alla fall. Den där är några centimeter, max 5 centimeter. Om de sticker upp. Så det kan man ju skära och knacka loss. Men... Ja, för det som är ju att dräneringen förut låg ju... i den här höjden någonstans. Alltså jag fick inte med den när jag skrapade sulan, men det var ju nära nog. Och nu när jag har den här nere, så länge den funkar som den ska, så kommer ju sulan aldrig stå i vatten. Och i bästa fall så ska man ha ner den så att överkant är i underkant sula. Det har jag inte riktigt. Det saknar jag nog 3-4 centimeter för. Nej, kanske inte riktigt. Några centimeter i alla fall. Men med tanke på berget där så är jag nöjd att jag fått ner den så här långt. Och det kommer ju bli en skillnad i alla fall till det bättre. Och det är ju viktigt just här att dräneringen funkar. För som man kan se nu då, så det regnade ju... Var det igår det regnade eller så. Och det är ju fuktigt här på berget. Och så det rinner ju liksom hitåt. Ja. Pratade med någon granne också. Och vägen som är här utanför häcken. Där går ju dels vatten och avlopp och allting går ju det. Men även bara för vägbanan så hade de tydligen behövt spränga. Så att det var bergdagen här uppe bakom. Så det är ju... Ja, finns ju berg. Ja, ska fortsätta lägga markduk nu. Och vad ska jag mer göra? Det blir markduk. Sen fortsätta packa bädd och sen få med avloppet igen då. Eller dagvattnet.
kommer några meter till. Det är ju en process när man håller på och hela tiden packar och jobbar sig framåt. Men har väl en 5 meter kvar till knuten kanske med gullist. Här nere 3-4 meter. Så det tar sig. Sen är det kortsidan kvar. En hel del återfyllande. Sådär. Så det är väl en 4 dagar till kanske. Med just det här. Jag ska städa undan och be mig hemåt. Det här är verkligen, de har lyft på plattorna, skrapat 3-4 centimeter ner och lagt på. Och jag menar, det funkar väl för de flesta, men det är ju inte så man ska göra. Och händer det någonting så, jag antar att underentreprenören i det här fallet är väl skyddad då. Annars så skulle de inte kunna hålla på så här. 30 cm ska den ner. Vi lägger ner den rätt ut här nu och sen så går jag i schaktet liksom. Men jag undrar om jag ska, tror att jag väntar lite till med det tills jag har fyllt upp mera. Men ja, så kan det se ut.
Det här spettet är ett jättehärligt spett. Jag kallar det för stolpspett. Användes av de som reste kraftledningsstolp och telefonstolpar och sånt. Det är liksom som en liten som en liten skopa nästan. Till för att stöta ner sten och sånt runt kraftledningsstolp och packa materialet runt. Det är väldigt effektivt att stöta ner så här när man inte kommer till med något annat. Det är tungt och det är ungefär 2 meter långt. Och jag vet inte hur mycket det väger, men det är nog en 10 kilo eller där kring. Men det packar sig jäkligt fint. Det är också jättekul att sätta stolpar med det. Och just det här spettet har min farfar haft. Och sen min far. Och nu jag. Så det har använts en hel del. Farfar var ju med och reste många linjer här runt omkring. Han hade jobbade med det. Och även min far. Så ja, nej, men det är sån här jätteroligt att jobba med. Tungt men kul.
sakta men säkert så tar det sig. Men det är en process när det blir massa extra så här med fiber och elkablar och packa i överallt. Så det tar sin lilla tid. Men det blir bra. Den här slangen som låg här överst, det är ju en PEX-slang som det är telefon i. Och jag är inte jätterädd om den då, men jag täckte den med sanden då. Den kommer antagligen aldrig användas igen, men man vet aldrig. Så imorgon åker jag nog lastmaskin hit. Ta med mig lite 016. Det här är ju 030 och det packar sig otroligt bra. Det blir riktigt stumt. Men om man sätter ner en skyffel i det här, då, framförallt när det är packat, då får man jobba. Så toppa med lite 016 så är det lättare sen. För jag är lite osäker på nivåerna här nu. Vi kommer bygga en temporär trapp tills vidare. Och även här då, så jag är lite osäker på nivåerna. Och nu är det väl antagligen så att jag är kvar här ett tag till med grävmaskin. Men för det kan man ju, 030 kan man ju skaffa med grävmaskin då. Det är ju ingenting. Men ska man handjobba så är det ett helvete. Så är det jobbigt. Det passar sig bättre med 016. Det packar sig också bra. Men det är mycket smidigare att handskotta och sådär. En liten insekt. Ja, nej men jag fick ju ner fibern här nu på 30 djup ungefär. Jag kan flytta den där pallen imorgon om jag tar lastmaskin. Och lägga ner den hela vägen ut i gatan. Hoppas att den ligger djupare i gatan. För här ligger den ju bara inte ens 5 cm under plattorna. Och då är det ändå bara sand. Så det hade varit exakt hur lätt som helst att lägga ner den djupare. Och jag trädde på en skyddsslang runt det också. Bara för att ha någonting som man inte liksom slår av den med en skyffel eller så. Var tanken. Ja, nej, tack för idag.